alltså, du får starkare till vissa ändamål som kartong och sånt, får du betydligt starkare papper av lärk. Men du, får bara fråga en fråga. Alltså, ja, du får fråga många saker. När det gäller gran, va? Ja. Om till exempel granfiber är ju långfibrigt, va? Ja. Nej. Om du jämför det med eukalyptus till exempel. Ja, men nej, det är en gran. Vilken årsgiftsspets ska du ha då? Det är skit samma. Nej. Du, jag bara tänker på om du tar toalettpapper. Om du tar toalettpapper som gjort på eukalyptus eller du gör det så på vanlig granmassa, så är ju det fan så mycket starkare än gran. En eukalyptus ju. Men vänta lite, vad händer? Ja, men vänta. Vad händer? Hur många kubikmeter? Hur många fubbar går åt vid det här ett ton massa ved? Ett ton massa? Ett ton massa. Ja, ett ton massa. Nej, det går 4,6 kubikmeter. På 3 millimeter. Men det här. Nu med de här hårda gallringarna. Och den här. Den är 28 år. Vet du? Vad har du, kortfiber eller långfiber i gran? I gran har du långfiber. Nej! Det är bidde. Det är bidde du har kortfiber. Ja, men det är åsiktsbredden. Det är åsiktsbredden. Du har kortfiber. För den här ljusa delen här, det är vår- och sommarved. Och det är kort. Det är luftvatten. Det är kortfiber i sommarveden. Jo, men även ungdomsveden, juvenilveden är annorlunda jämfört med den här som är efter. Ja, men nu genom breda åsringar har du 6 millimeter. 6 millimeter årsringsbredd. Så blir det kort. Ja, men då blir det kort. Ja, men du kan. Säger du emot Thomas Törnqvist, så är du den första jag har utställt emot Thomas Törnqvist. Jag var bara intresserad av en sak. Eftersom nu de lurar dig. Det här lärk var så väldigt starkt. Ja. Som jag håller, köper jag alltså. Jag håller med om det. Det var bara intressant att veta rent vetenskap hur fibrerna såg ut då. Eftersom det är så jävla starkt. Det kan ju hända att det växer fibrerna både på det hållet och på det hållet eftersom det är så jävla starkt. Det var bara intressant att få veta vilket. För man ser ju på, men den mörka delen är ju väldigt bred på läken. Men kort, här kom en som höll på gallra. Så här vårdslös gallring. Och visade upp, han var stolt över detta. Sådana här skog kan ju inte gallras. Det här som varit syrklampar och, eller betyder mer stammar. För det här, det duger inte, det är värdelöst, det är energi. Totalt värdelöst som konstruktionsvirke. Och totalt värdelöst till massa. Det är bara en belastning för industrin att få sånt här virke. Och så gallrar man för att få ännu grövre årsringar. De allra mesta, vanlig gran. De allra mesta granarna var dessutom. Surved. Den veden är totalt värdelös. Där får de ingen mekanisk massa ur surveden. Du kan inte det kostar. Du kan inte göra bred utan den för då slår de sig en gång. Och det är det de lurar skogsägarna idag. Gallra hårt och plantera, röj tidigt och hårt. Vi säger tvärtom. Svält beståndet istället. Svält dem. Och det har vi den här som vi ser Sveaskogstopparna är. All ved runt här. Vad kallas det här? Den här veden runt här. Vresved. Låter det trevligt? Vresved. Då får du de här korkskruvarna till brädor. Och hög belastning. Men varför kan man inte använda lärk till massaved när man kan använda kärnan i tallen? Den går ut med att du använder som massaved. Men det passar inte. De köper ju lärkmassa idag. Och vi var på lärkskogsskolan. Den går ju till barrmassaved, lärken. Men varför säljer den till barrmassaved när man får betydligt biten mer när man säljer den som energi? Utbyter på de här breda årsringarna i hur många fugg det går åt per ton massa? Sju, det pratar du inte om. 4,6. Ökar man på 3 mm. Men ökar man, vad är bidragsringen här? Den är 28 år, den är ju... Långt in 6-7. Men ökar man till 6 mm, då går det åt 7 förband. Det var bara 12. 12 mm. Och, det var den... Och vad innebär detta? Det innebär att man ökar kostnaden otroligt för huggning, inspektorn, transporter, hela ledet. Dras med en barlastkostnad. Ökar man volymen med 30%, då ökar man kostnaderna med 30%. Men när vi säger öka volymen på det enskilda trädet. Vi säger öka volymen med 200% per hektar. Men genom stamtäthet och slutenhet. Det här beståndet,
det här är ju inte våran skogsmark. Men han satte gallra här. Men titta upp. Titta. All skog selekteras. Där är kallur och där är de här stjärnorna. Ja. De har gått förbi. Det som kommer här under, det är ju bara positivt. Han kommer inte gallra en pinne. Sen om någon vill hugga in. Ja men, någon vi, ja, men titta, men du ser ju bra längd på de här. Ja men det blir bra längden, formen, allting blir bättre. Och granen är ett sekund i ätet och det. Nej, den är inte mer än den är planterad på 80-talet. Ja. Ska vi gå? Ja.